Här är det gamla gänget som fanns i vårt kvarter. Det kära gamla gänget som höll ihop som lång halm och ler. Var någonstans är alla de grabbar jag lekte med? Och Kinniglok och Väding och Fiber och Wagner. Var är Ellington, Armstrong och Fett som löste livets gåtor i en enda klump? Jag ber, ni finns där ännu, så ge ett litet bevis. Låt samla gamla gäng.